Nu är Heroes of Goo Jit Zu tillbaka! Segare, smidigare och starkare än någonsin! Med ny Goo Power och ny vapennäve! Akta bakom dig! Och nu kan de spruta vatten också! Kolla också in de nya Marvel-hjältarna med extra Goo Power! Heroes of Goo Jit Zu finns i butik och på nätet!